Hej allihopa! Nu tog jag tillbaks med en ny video. Idag så blir det Q&A. Nu vet ni vad en Q&A är. Och tack för den här videon. Skoja bara, jag har inte börjat än. Nu ska ni få veta om Q&A. Nu har ni ställt frågor till mig och nu ska jag svara på. Så funkar en Q&A. Att ni har ställt nu frågor till mig, det är någon som har ställt förra gången bara för att den vet. Att jag vill ha lite frågor. Den heter Simon Karlberg. Samma som jag heter. Ja. Och det är jag chockad av att någon heter Simon Karlberg. Och skrivit till mig. Det är jag tacksam över. Jag tackar så mycket sjukt mycket för den personen. Du är bra som gjorde det. Jag lovar. Jag läser här för att jag är stolt över dem som kommenterar. Och så har du kommenterat Kevin. Nu ska jag läsa kommentarerna. Den första är från Simon Karlberg. Vilka är din favoritgodis? Eller ditt favoritgodis? Mitt är nog plopp eller kinasnack. Nej, jag säger kinasnacks. Kinasnacks. Jättegott. Det är så här, det är godis med choklad och det kallas kinasnacks och det finns alla nya på Willys och det är gott. Och fråga nummer två. Också från Samuel Karlberg. Som skriver så här nu. Han skriver så här, vilken är din så här favoritmat? Min favoritmat är såklart alla veckan dag. Alla dagar i veckan är såklart tacos. Tacos, det är ju faktiskt så smarrigt. Ni förstår inte gott tacos är. Alltså jag älskar tacos. Ja, tack så mycket de här två frågorna, Samuel Karlberg. Du som har skrivit dem, du är grym. Yes. Hoppas ni andra som har sett den här videon kommenterar till nästa gång så att det blir en ny Q&A. Om ställer frågor på den här videon så blir det en ny Q&A. Okej, nu kör vi. Nu är det Simon Karlberg som har skrivit igen. Tre gånger i rad. Och nu kommer det så här. Vilket ämne i skolan är bäst? Frågetecken. Bilden. Såklart. Bilden är såklart det bästa. Han har bara ställt normala frågor. Vill veta mer om mig. Och det är bra. Det är jag tacksam över. Ja. Han ska säga vilket ämne i skolan är bäst? Såklart bilden. För då får man rita och man får ha musik i bakgrunden. Och välja och fråga om någon elev vill ha den musiken. Och det tycker jag är faktiskt väldigt skönt. Yes. Och nu Kevin. Fortnite Lindström. Nu ska du få ditt svar. Så hur är det? Hur har du det i skolan? Jag har det faktiskt bra. Jag har jobbat i skolan. Jag har inte jobbat hemma. Men vissa från vår klass är Linus i skolan. Elin i skolan. Albin i skolan. Och jag såklart. Och Mohammed jobbar hemma. Ja, så jag hade bra i skolan. Ja, nu är det bara sista veckorna. Och sen så är det sommar då. Skönt. Jag hoppas du är taggad inför skolan, Kevin. Ställ en fråga till mig i den här videon. Ställ fler frågor till mig så kan jag svara dem i en annan video. Ja, så det blir en Q&A igen. Så hoppas jag fler av er ser den här videon. Att ni kan kommentera. Fråga till mig så kan jag svara det här i Q&A del 3. Yes, och det blir bra. Sista våren, det är också från Simon Karlberg. Hur taggad är du på att sommarlovet ska komma? Inte jättetaggad för då tar bilden slut. Men det är rätt skönt för då får man slappa och ta det lugnt. Och den perioden. Då startar min period här. Att jag inte gjorde try not. Jag försöker inte eller försöker så. Sen när jag läser åt det har jag inte gjort det någon gång. Och det kommer heller inte vara. Så någon gång under sommaren det kommer hända. Jag kan inte lova. Men vi får se. Sen 7 juni nu till sommaren. Då är det ett år sedan. Jag gjorde en försök att inte. Så jag är. Ändå taggad ändå, men ändå inte. Nej, på samma gång. Ja och nej. Sen börjar jag i trean och går till praktik. Nu till hösten. Ja, jag är rätt taggad på sommarlov. Då börjar sommarlov som jag tror kommer gå i år. Jag vet inte på grund av corona. Ingen vet riktigt än. Vi får se, jag kom på det precis nu. Att det kanske inte blir något sommarlovsmorgon i år på grund av corona. Vi får se det. Yes, och tack för frågorna som ni har ställt till mig. Ja, tack så mycket. Jag tackar så sjukt mycket för er. Ja, men jag får tacka för den här videon. Gilla, kommentera på mig, kommentera till en till Q&A. Ställ 5 frågor på den här videon. Så svarar jag dem på en annan video. Om ni vill ha era. Ni får bara era svar om ni frågar till mig. Om ni ställer frågor i kommentarsfältet. Jag svarar bara på dem i en video i Q&A. Högst ska det vara 5 svar. Annars svarar jag inte på era frågor. Det måste bli Q&A. 5 frågor. 5 frågor. Och så måste jag svara på dem i en video. 5 frågor och så måste jag svara på dem i en video. Jag tänker inte skriva till. Jag svarar på dem i en video.
Så ni vet om det. Ja. Om det är när jag ställer frågor till mig. Ja. Yes, och jag tackar för att ni har kollat på den här videon. Gilla och kommentera och prenumerera sig på ringklockan och dela. Så missar ni alldeles sig. Förlåt för lite lång video. Ja, men inte så lång. Nej. Men ha det bra. Vi hörs nästa. Ha det bra. Hej hej då guys. Hej då.